allesammans, jag hoppas att ni mår superbra idag. Det är jag, tack. Jag tänkte idag att jag ska visa er min kvällsrutin. Videon är i samarbete med Foreo som jag kommer visa er och prata lite mer om senare. Men som ni vet så jobbar jag hemifrån. Jag jobbar med YouTube. Ofta så har jag något möte som inte är här hemma varje dag. Men jag sitter ändå framför min dator i min lägenhet i 10-12 timmar per dag. Så att när klockan börjar närma sig 6-7, då känner jag alltid att jag måste ut på promenad. För att tänk er, alltså jag jobbar i min lägenhet, jag sover i min lägenhet, jag tar ibland möten och intervjuer i min lägenhet, jag träffar ofta vänner i min lägenhet. Alltså jag spenderar så mycket tid i min lägenhet, så att det är typ ett måste för mig att gå ut på promenad varje dag. Ibland bara en kvart, typ här i kvarteret, bara för att typ rensa tankarna och få andas lite frisk luft och röra på mig. Men ofta så försöker jag gå i en eller två timmar, inte två timmar, men försöker jag lura, en timme brukar jag gå. För att jag har ett jättebra promenadstråk som är ungefär en timme, och då får jag gå igenom skogen och så kan jag gå upp för Hammarbybacken så att jag får upp flåset lite grann. Jättehärlig promenadsträcka. Och nu för tiden försöker jag också att inte lyssna på musik eller podcast när jag ute och går, för att jag vill inte vara en stimulanstorsk som alltid behöver få intryck via hörlurarna, utan jag vill bara lyssna på fåglarna och vinden. Jag är så flummig. Sen så gick jag och köpte sushi, för att avokadosushi är det godaste jag vet, och att det är astråkigt att laga mat ibland. Och när jag kom hem sen så hade min crush varit här och lämnat en blomma utanför min dörr. Det händer inte varje dag, men det var gulligt tycker jag. Sen så brukar jag ge Nicke någonting att äta samtidigt som jag äter min egen middag. För att Nicke är som en hund. Han sitter och tigger nedanför bordet och typ krafsar på mitt ben ifall inte han har någonting att äta samtidigt som jag äter. Så han får alltid typ persilja eller lite morot eller något sånt där när jag äter. Sen, bästa stunden på dagen, ta bort sminket. Jag använder en jojobaolja när jag tar bort min mascara, för att jag använder vattenfast mascara. Och då gillar jag att använda olja för att det är billigt, för att det är skonsamt mot ögonen och ögonfransarna och för att det funkar så bra. Sen hoppar jag in i duschen och tar bort resten av sminket, och det gör jag med Foreos egna night cleanser heter den. Det är en ansiktsrengöring som innehåller såna här små skrubbkorn. Inte så att det river på huden, utan det bara hjälper till att få bort allt smink. För att ni vet, jag använder ganska mycket smink när jag väl sminkar mig. Men sen använder jag också en nyhet från Foreo. Alltså titta, det här är Foreo Luna Play. Världens minsta och enligt mig sötaste T-Sonic rengöringsborste. För typ 2 månader sedan när jag visade er min morgonrutin så visade jag också att jag rengjorde ansiktet med en sån här reningsborste från Foreo, fast modellen större, och då var det jättemånga som undrade vad det var för någonting. Men det är alltså en reningsborste som är gjord utav icke-porös silikon som tar bort 99,5% av all smuts och orenheter från huden, så att man får bort mycket mycket mer så här sminkrester och så här döda hudceller och sånt där som man inte får bort när man bara använder fingrarna och rengör ansiktet. Så den här använder jag varje morgon och varje kväll. Och jag älskar den här nya lilla modellen som bara är så där pytteliten, för att man kommer verkligen åt liksom runt näsan och runt munnen och tinningen och sånt där. Jag älskar den. Plus att den bara kostar 299 kronor. Och den finns att köpa på H&M och Lens, på Foreos egna hemsida och Eleven och Lyko. Så att det finns typ ingen ursäkt nu att inte köpa en sån här rengöringsborste. Plus att sån här rengöringsborste, den här som är gjord av icke-porös silikon, är mycket mer hygieniskt än såna som är gjord av nylonborstar. För att nylonborstar kan det växa bakterier i. Sen efter att jag har rengjort ansiktet så är det dags att mysa med Nicke. Varje kväll så myser vi typ en halvtimme, 40 minuter. Så bara har vi mys. Sen går jag egentligen bara och lägger mig i sängen och kollar på antingen någon serie eller så ligger jag och kollar på YouTube. Och jag vet att det egentligen inte är så himla bra att göra det, utan att i sängen så ska man inte ägna sig åt så mycket annat än att just sova och pussas. Men jag brukar kolla på YouTube lite stund för att jag ska bli trött. Och det är hela min kvällsrutin. Vill du läsa mer om Foreo så har jag massor med länkar här under videon. Tack för att ni tittade, vi ses i övermorgon. Puss och kram!